En minut kör till start. Départ dans une minute au départ. Yksi minuutti lehtona jakka lehtön. Sekunder. Sekunder. 15 sekunder. 5:e loppet. V75-1, Railers Ladies Snatch lopp, STL Storeliten, försök 7. Och distansen, den är 1640 meter. Nu har ekipagen 100 meter kvar till start. Galopp invändigt för ett Marion Fautibon. Galopp även för två Kali Smart. Och det är tre Miracle Tile som öppnar snabbt en bit ur banan. 7 Betting Pacer. Däremellan finns 4 Eliade Dugotti. 4 Eliade Dugotti för 3 Miracle Tile. 5 Club Node Elite. Bit ner i andra, 7 Betting Pacer, Dear Friend, ur svängen. Vi kommer upp till 500 meter. I ledningen 4, Eliade Dugotti, 500 km tiden, 08,3. I ryggen 3, Miracle Tile, tredje på innen 5, Club Node Elite. 7 Betting Pacer, först i andra spår, i ryggen 8, Dear Friend, tredje ytter 9, Sayonara. Fjärde inner, 6 Daffodil, längst bak 10 Quarcia. Men det är 4 Eliade Dugotti för i ryggen, varande 3 Miracle Tile, utvändigt läge för duon, 7 Betting Pacer, 8 Dear Friend. Upp till passeringen för 1000 meter, kilometer tiden där 10,6. Då kommer attacken, en bit ur banan från 9, Sayonara här med mindre än 500 meter ut till mål. Ledande 4, Eliade Dugotti, under press av utvändningen 9, Sayonara. Där som tredje 3, Miracle Child. Den trion har lämnat övriga motståndaren en bit bakom vid upploppets början. På innerspår 4, Eliade Dugotti. 9, Sayonara försöker dock längden bakom här med en hundring till mål. Där är 4, Eliade Dugotti.